51. Alvet påstår, om differensen mellan två tal är 2, vi skriver två tal är 2, är differensen mellan det större 3 upphöjt till 2, talets kvadrat och det mindre talets kvadrat, är det 9 minus 1 är lika med 8, det ska vara dubbelt så stor som deras, det är 4. Och det här är 2 gånger 4, så dubbelt så stor. Ska vi titta några andra till? 7 minus 5 är lika med 2. Det måste vara 7 plus 5 är lika med 12. Så förväntar vi att vi får 24. Nej, 5. Jag räknade redan direkt. 5 upphöjt till 2 är lika med 49 minus 25. Och det är det 24 som är 2 gånger 12. Nu kanske vi är redo att göra en allmän räkning på den. Okej, så har vi x plus y. Nej, minus y. Minus y, det är jätteviktigt att det är över 2. Så har vi x plus y. Skvara. Ja, vi får se sen. Om vi löser y här nu, plus y, är plus x nu där. Vad säger jag? Om vi löser x, så adderar jag med y till båda led, så har jag 2 plus y. Vi har den här då. Det vill säga är att jag har 2 plus y är lika med 2 plus 2y. Det är den som summan av två talet då. Den här är summan. Så om vi ska göra x upphöjt till 2 minus y upphöjt till 2. Vi förväntar att vi får 2 multiplicerat med 2 plus 2y. Det är den som vi förväntar. Därför att det ska vara dubbelt så mycket som så stor. Okay? Så har vi x är 2 plus y. Upphöjt till 2 minus y upphöjt till 2 är det lika med då. Vi frågar, så har vi 4 plus 2 gånger 2y, så har vi 4y plus y upphöjt till 2 minus y upphöjt till 2 är det lika med 4 plus 4y då. Då har vi, den här är 0, så 4 plus 4y är lika med 4 plus 4y. Och vad bra. Då har vi redan visat att Albert har rätt.